Jag fick tunghäfta direkt faktiskt. Jepp, jepp. Sent om sidan så kommer del 2 av den här filmrecensionsserien som jag ska tänkt att jag ska ha. Där jag pratar om de bästa filmerna som jag har sett under året. 2017 och sen in på 2018. Och i den här delen så blir det då kärlek och drama. Vilket är teman som ligger mig egentligen varmast om hjärtat. Och filmer som jag brukar... filmer i genre som jag brukar vanligtvis titta på. Den första filmen som jag tänkte prata om, det är Victoria och Abdul med Judi Dench i huvudrollen. Som ni vet alla så älskar jag ju Victoria. Jag har alltid varit fascinerad av hela den viktorianska eran och allt sånt där. Det här är kanske den absolut en av de bästa filmerna som jag har sett. Över allting annat på väldigt, väldigt länge. Kanske just också av den anledningen att jag tycker om Drottning Victoria. Men ni vet ju att jag älskar den här serien som de har gjort nu. Som går på tv. Den här påkostade kostymdramat. Där man får följa Victorias första regeringsår. Och det här är ju hennes sista regeringsår. Så det känns väldigt kul att se slutet, om man säger så. Liksom man vet hur det började och så får man nu veta hur det slutade, mer eller mindre. Det här handlar ju då om den bygger på en sann historia om hennes vänskap med en indisk tjänare, så kontorist, som kommer till det brittiska hovet i samband med ett jubileum. Och de fattar då tycke för varandra. Det var egentligen inte meningen att de skulle liksom träffas eller mötas, om man säger så. Men tack vare att Abdul då tittade på henne, vilket han inte fick, så möttes deras blickar och genast så fick de ett intresse för varandra. De blev intresserade av varandra. Och det här väcker ju då naturligtvis ganska så mycket stor misstänksamhet och främlingsfientlighet. Det här är också rasism på ganska hög nivå från själva från hovets sida, om man säger så. Jag tycker att den är genial egentligen, för den visar på, alltså Victoria verkar liksom före sin tid på något sätt, för sunt förnuft och gör liksom ingen skillnad på människor på det sättet som de andra i hovet gör. De befarar ju att det är så att Abdul i själva verket har så stort inflytande på henne att det påverkar till exempel politiken och så vidare över hur det fungerar i styret över Indien och så vidare. Så det är väl förmodligen det som man är allra mest rädd för. Men jag tycker att den är fantastisk och jag tycker att skådespelarna Ali Farshall som spelar Abdul är helt underbar och ja, men jag tycker den visar på framförallt, den kan kopplas även till idag, att vi måste se människorna för vad de är och att vi ska inte göra någon jättestor skillnad på människor som man idag gör med etnicitet och allt sånt där, va. Jag tycker att den är väldigt bra och jag är jättestolt över Victoria att hon faktiskt stod på sig och försvarade Abdul inför hela hovet och gick emot alla typer av normer och så vidare. Så att den här får helt klart 5-10 ringar. Det är garanterat ett som är säkert. Jag rekommenderar den för er som inte har sett den. Tora har sett den, vet jag. Han tyckte den var lite sorglig. Det är den. Men den är samtidigt väldigt bra och en del historier ska inte vara helt och hållet jätteljusa heller, utan vi behöver också ta till oss lite mer allvarsamma grejer och mer djupa grejer som berör lite mer på djupet. Så det uppskattas starkt. En annan film som också fått goda recensioner där Judi Dench också är med tillsammans med massa andra megastjärnor, det är ju Mordet på Orient Expressen. Och den hade ju också biopremiär i höstas. Helt okej film. Alltså jag måste säga att själva filmen i sig var kanske inte jätte wow, om man säger så. Däremot så älskar jag ju skådespelarna. Vi ser Johnny Depp till exempel. Det är ovanligt
tycker jag, att se honom i en sån typ av roll. Men det är kanske mycket för att jag har sett Pirates of Caribbean och tänker mycket i Jack Sparrow och sådär. Ja. Och det är en mega bomb av massa skådespelare. Och det är de som gör själva filmen. Och mordet på Orient Expressen, det tror jag nog de flesta av er vet redan vad den handlar om. Jag vet inte, jag har inte så mycket att säga om den egentligen. Men det var en helt okej film. Jag gillade interaktionen mellan skådespelarna och det var de som gjorde det. Och det var därför jag såg den också egentligen. Just därför. Men jag ger den 4 10 ringar. Det är den värd. Absolut. Sen har vi en annan film som är lite äldre som jag inte såg på bio men som jag såg på DVD istället i höstas. Återigen. Och det älskar mig igen. Och det här är en kärlekshistoria som bygger på en verklig händelse. Som handlar om en kvinna som hon flyger genom bilrutan i en trafikolycka. Och tappar närminnet. Och då måste hennes man försöka få henne att minnas igen. Och då måste hon ju anpassa sig till sin nya tillvaro. Hon lever ju då tillsammans med en främling mer eller mindre eftersom hon inte kommer ihåg honom och deras äktenskap och tiden det där emellan om man säger så. Utan hon har liksom tappat 4-5 år av liksom sitt närmaste liv. Och då blir det en anpassning men hon pallar egentligen inte trycket utan väljer och istället flyttar hem igen till sina föräldrar. För att liksom, ja, men återskapa och liksom börja om därifrån som hon minns då så att säga. Och sakta men säkert så uppdagas det ju saker då, familjehemligheter och så. Som gör att hon får förståelse för varför hon överhuvudtaget flydde hemifrån. För hon egentligen lämnade bara sin familj mer eller mindre. Och rymde iväg med sin kille då som hon gifte sig med. Och så en jättefin kärlekshistoria. Och så jag tycker det framförallt att det är fascinerande och jag blir tagen av att det faktiskt också bygger på en verklig händelse. Och skådespelarna också, Matt Adams och Turtum gör ju det också. Interagerar väldigt bra med varandra och har väldigt stark personkemi. Så att utan dem hade inte filmen blivit så bra heller. Och jag tycker personligen om McAdams som bland annat du har varit med i den här dagboken som är kanske en av de bästa filmerna som jag har sett, romantiska draman som jag har sett. Så att det var väl egentligen hon som var bidragande till att jag ville titta på filmen överhuvudtaget. Och det ångrar jag inte och den har ni förmodligen redan sett. Men som sagt, 4 10 ringar helt klart. Det ska inte bli så långrandigt tänkte jag, utan vi ska försöka ta det här så kort som möjligt för att ni har annat att göra och det har väl jag också egentligen. Den sista filmen som jag tänkte prata om, det är Ted. Den gick på bio för några månader sedan i vintras, ungefär januari, februari någon gång. Som bygger då på Ted Gärdestads liv. Och den var också himla bra. Framförallt så träffade den mig ganska så personligen eftersom att jag har ju vuxit upp med folk i min omgivning som har brottats med psykisk ohälsa och sådana där saker och så. Så att när jag tittade på den så blev jag personligen berörd på ett sätt som jag kanske inte blir annars om man säger så. Jag tar väldigt gärna in filmer och så och blir väldigt gärna berörd och så. Men det här blev jag på ett annat sätt. Det var lite som att se, alltså och åka tillbaka i tiden lite och faktiskt vara med där. Så att jag sympatiserar väldigt mycket med Ted Gärdestad faktiskt. Och hans psykiska besvär och all den skit som han liksom fick leva med. Trots liksom sin glamorösa karriär och allting det här så var det ändå ganska så kaotiskt och dystert om man säger i bakgrunden. Svenska filmer brukar inte alltid leverera på ett jättebra sätt. Tyvärr, alltså så. Ja, det är inte mycket för svenska filmer egentligen jag tittar på. Men den här filmen överraskar och levererar.
egentligen behöver jag inte prata så mycket om den här själva handlingen, för den handlar om Ted Gärdestads liv, hur han blev känd och så vidare, va. Men den fokuserar inte jättemycket på kanske själva musikkarriären, utan snarare så fokuserar den ju på livet runt omkring. Hur han fungerade som människa och hur han fungerade socialt, helt enkelt. Den här får 4 tigeringar av mig. Och jag rekommenderar den varmt till folk. Nu är det inte många minuter kvar på den här videon, så jag tänker avrunda den här. Kameran dör väl snart bara för det. Det är 2 filmer till som jag har sett som jag inte kommer prata om, och det är Weekend och Home Again. Men ni ser betyget här någonstans i rutan. Och den Weekend är en gayfilm, en kärlekshistoria mellan 2 män. Och den var ganska deprimerande, om man säger, att se. Så att, men den var ju intressant så. Men ja, nej. Och Home Again, också lite humoristisk framförallt, ovanligt. Nej, nu måste jag avsluta den här videon. Men ärligt talat, nu avslutar jag den här videon och jag tackar för att ni har tittat. Om ett tag så kommer jag kommer att spela in, och nu ska vi lyckas få till en del 3 också på det här, då jag kommer att prata om skräck och lite annat, tror jag, förmodligen. Och sen kommer jag nog göra någonting annat också. Det kommer mer. Håll ut. Vi hörs. Hej då.